11, që eksempel për en funksjon, f som har egenskapen f av 0, er like med 1 for den, og f prim 0 er like med 2. Ja, det vet inte, vi provar f av x är lika med, om jag har ax upphöjt till 2, är därmed bx, är därmed c. Så om jag har f prim är f av 0, så har jag, den här är 0, den där är 0, det är bara c, det ska vara lika med 1. Och det gick jättebra, jag kan sätta in c som är 1. Men f prim x då, så får vi 2 multiplicera med. Jag tror jag har gjort fel här. Så om jag skulle göra så här. A multiplicera med 2x är därmed b. Därför den här blir x upphöjt till 1 så 3 med 1 ju. Så den här försvinner. Inte försvinner, det blir 1. Och den här. A multiplicera med 2x är därmed b. Skulle väl lika med 2. Det vill säga, det spelar ingen roll vad är min A. Den som B som har betydelse, det ska vara 2. Så B är 2 ska det vara. Så A har ingen betydelse. Så om jag har F av X nu, är lika med, det spelar ingen roll som jag sa. Jag kan ha 5X upphöjt till 2. Addera med 2X. Addera med 1. Alltså C är 1 har jag sett där nu. Är lika med. Ja, det där redan. Är en av dem. Ska vi titta på f av 0 då. Om det funkar. Så 0 plus 0 plus 1 är lika med 1. Det blir bra. F prim av f prim x är lika med 10x. Är därmed 2. Så f prim 0. Så har vi 10 multiplicerar med 0 är därmed 2. Och det är 2. Och det funkar. Den här är en av dem.